принято решение о проведении специальной военной операции. Он trodde att han skulle komma undan med det, för att han hade den erfarenheten sen flera år tillbaka när han hade invaderat först Georgien och sen annekterat Krim av Ukraina, att det gick ganska smärtfritt. Och då började Putin mer och mer uppleva att han kunde ge efter för sina instinkter. Han hade ju inte någonsin tidigare anfallit ett så stort land på en så bred front. Och att han trodde att det var möjligt har nog mycket att göra med att han inte tidigare hade stött på så stort motstånd. När han pratar om Ukraina så talar han om landet som ett icke-självständigt land. Och därför så ser Putin det som sin historiska skyldighet som en rysk stark ledare som måste återupprätta den ryska stormakten. Och det ser han att det enda sättet han kan göra det på, det är genom att också ta kontroll territoriellt och politiskt över Ukraina. När Putin väl hade invaderat Ukraina så ledde det till den största flyktingkatastrofen i Europa sedan andra världskriget. De som vi mötte som var på flykt, de hade sällan något tydligt mål. Ofta så visste de inte exakt var de var på väg. De ville bara bort. De flydde från någonting. De flydde inte till någonting. Många av dem har fått utstå enorma umbäranden. Och samtidigt är det ju många som har tagit sig till Europa, bott där en tid och sen återvänt till Ukraina. Vi har 8 miljoner internflyktingar och 8 miljoner ukrainska flyktingar utanför Ukraina. Men de flesta har faktiskt stannat i sina hem. Och det är något som är väldigt talande för stämningarna i Ukraina. Jag minns bland annat ett äldre par som jag mötte i Zaporizjzja. Och de hade varsin plastkasse. Hon berättade sen att det är så svårt för oss att förstå hur det kan bli så här. Vi har ju gjort allt som man ska. Och nu sitter vi här. Och vi har bara 2 plastkassar. Hur kan det få bli så? Men bara en dryg månad efter att kriget har inletts rullar ryska stridsvagnar in i Butja. Vi är i Butja, 15 kilometer nordväst om Kiev. Nu är förödelsen total. Här står vi på en av dem. Man kan på något sätt aldrig förbereda sig för att bevittna den typen av krigsföring där allting är sönderskjutet och där kroppar ligger på gatorna. Där det finns tydliga spår av tortyr. Och så får man påminna sig om att det här är inte film, det här är på riktigt. Butja kom att spela en stor roll för att det övertygade kanske definitivt. Om inte dessförinnan så var det där och då som människor förstod att vi måste trycka tillbaka helt mot den ryska militären. Vi kan inte förhandla, det finns inga kompromisser med Ryssland för att Ryssland vill så att säga utplåna det ukrainska folket som nation genom att förbjuda dess språk, genom att förtrycka och förfölja människor som på något sätt representerar det ukrainska. Så på sätt och vis så stärkte det också såklart den ukrainska motståndsviljan. Jag залишаюсь тут. Залишаюсь у Києві на Банковій наш офіс, не ховаючись. Володимир Зеленський blev ju en världsledare i det ögonblick han riktade sig mot det ukrainska folket den 24 februari. Med budskapet att motståndet inte ger upp och att det politiska ledarskapet står fast. Där och då så kan man säga att det blev uppenbart att ukrainarna inte skulle ge upp. Ukrainarna är vana vid att vi har en stat som inte fungerar och därför måste vi själva göra allt. Och de är väldigt skickliga på att samarbeta och samarbeta på gräsrotsnivå. Och när kriget bröt ut så var det ju många som genast visste vad man skulle göra. Alltså ur ingenstans växte det upp en massa volontärorganisationer som samlade ihop pengar till
till armén för drönare, för skottsäkra västrar och annat. Ukraina har utkämpat det här kriget sedan 2014 och de har blivit starkare militärt. De har många människor som har utbildats militärt och de vet också vad de krigar för i motsats till många av de ryska soldater. Samtidigt så ser vi nu att Ryssland förbereder sig för en utdragen konflikt och man mobiliserar upp till kanske flera hundratusen soldater i alla fall. Så det är uppenbart att Ryssland inte har gett upp. Putin trodde i sitt innersta att alla förstår att Ukraina är vår bakgård. Västvärlden är inte beredd att offra sin bekvämlighet för Ukraina. Det här var ju nog en överraskning för Putin när han insåg att väst är till och med beredd att sluta eller att minska väldigt mycket på sina ryska olje- och gasinköp för att hjälpa Ukraina. Kriget fick väldigt snabbt kännbara ekonomiska konsekvenser för vanliga människor. Det blev väldigt dyrt att tanka bilen och betala elräkningar och gasräkningar. Men trots det så har ju stödet för Ukraina och stödet för hjälp till Ukraina militärt, politiskt, humanitärt och stödet för sanktioner mot Ryssland varit väldigt starkt. Vi är beredda att ge stöd både med mer avancerade och tunga vapen och i större mängder. Och det här är ju en av de punkter där Putin räknar totalt fel. För han var helt övertygad om att västvärlden kommer att glömma det här. Västvärlden glömde Georgien, de glömde Krim. De glömmer det här kriget också. Ukraina är inte så viktigt för dem. Och även om känslan i opinionen skulle mattas av och känslorna för Ukraina skulle minska så är det väldigt få som ser en väg tillbaka. Världen har ju förändrats. Den har ju kastat om hela Sveriges syn på sin roll i världen, säkerhetspolitiskt, militärt, vad vi tillhör. Den svenska opinionen av ren skräck för att Sverige skulle kunna vara ett kommande offer för en fortsatt rysk militär aggression vände ju raskt i NATO-frågan och Sveriges två största politiska partier, Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna, vände raskt från att ha varit bestämda motståndare till att vi skulle gå med i NATO till att vi skulle gå med i NATO på bara några veckor kan man säga. Det fanns flera saker som gjorde att det gick väldigt fort och att själva diskussionen om vad medlemskapet sen egentligen innebär och får för konsekvenser kom efteråt. Det blev ju betydligt trassligare än man hade tänkt sig då och det vet vi ju inte var det slutar än. Men det verkar ännu inte ha lett till att opinionen i själva NATO-frågan har sviktat. Läget är alltså. Invasionen gjorde ju också att ekonomidebatten i valet, det blev plånboksfrågor, det blev energidebatt om priser och elpriser och allt möjligt som påverkade det svenska valet, kanske avgjorde det på marginalen. Därför att på senare tid så har inflationen stigit kraftigt, ligger nu på 9. Det som hände omedelbart efter Rysslands invasion av Ukraina var att gas- och oljepriserna började skena. Oljepriset steg med 30% på ett par veckor. Gaspriserna fortsatte upp ännu mer. Ryssland har i över 50 år varit Europas viktigaste leverantör av energi och framförallt gas de senaste decennierna. Och det som hände var i samband med krigsutbrottet var att marknaderna oroade sig för och alla oroade sig för att antingen Ryssland skulle sluta leverera olja och gas helt och hållet till Europa eller tvärtom att Europa skulle sluta köpa olja och gas från Ryssland, vilket skulle innebära ett stort underskott av energi i ekonomin. Och det har fått väldigt stora konsekvenser för Europas ekonomier. Skenande energipriser har skapat den högsta inflationen vi haft i Europa sedan centralbankerna införde inflationsmål i början på 90-talet. Läget nu är att Europa har skärmat av sin ekonomi och sin energiförsörjning i stor utsträckning från Ryssland. Och det är ingen som tror att vi kommer återgå till det som var förr.
world has voted to suspend Russia from the Human Rights Council. Västvärlden, alltså EU, Nordamerika, Japan, Australien och några andra länder har ju kraftigt fördömt ryska aggressionsbrott. Och man har infört omfattande sanktioner av ett slag som saknar motstycke. Skärpta sanktioner. Sanctions. To impose severe sanctions, eliminate the dependency on Russian energy and fight. Och det här har blivit lite av en chock för den ryska medelklassen som under 20 års tid har varit van vid att ingå i en slags global medelklass när det gäller att resa och konsumera. Och nu kan man inte göra det på samma sätt som tidigare eftersom EU har begränsat ryska medborgares turistande i EU. Netflix tillåter inte längre abonnemang inom Ryssland. Det går inte längre att beställa kläder till Ryssland och en massa andra saker som folk har vant sig vid att konsumera. Och det här har lett till en ganska upprörd och förtörnad reaktion hos många. Och då är västvärldens svar att det är trots allt ni, det är ert land och det är ni som är ansvariga för er ledning. Krig är till sin natur fundamentalt oförutsägbara. Putin startade sin invasion fullt övertygad om att han kunde kontrollera detta förlopp. Men det kan han inte. Och nu är det kanske ingen som kan säga exakt hur eller när det kommer sluta. Det är ingen som vet exakt när eller på vilket sätt kriget kommer att sluta. Men vad vi vet är att slutet på kriget kommer att ha stor betydelse. När jag frågar människor i Ukraina vad de tror om framtiden så beskriver ju de flesta en situation där det är fred. Alla vill ju ha tillbaka sin vardag. Om Ukraina lyckas trycka tillbaka den ryska militären och återta kontroll över hela sitt territorium, då har folkrätten segrat. Om Ryssland däremot får vissa koncessioner i slutändan, eller om det här blir en utdragen konflikt som pågår år ut och år in, ja då har folkrätten förlorat. De som jag har mött har nog varit förberedda på att det kommer ta tid. Och vi har också hamnat då i en situation där en stormakt återigen i Europa drar om gränser med militära maktmedel. Och det är en mycket farlig utveckling. Vi vet från historien att när stater börjar agera på det sättet finns risker att det kan växa och bli värre. Som i Europa under första halvan av 1900-talet.